Det här är båtsystems nya undervattensbelysning Aquadisc. Det är en LED-belysning med 8 starka dioder i ett rostfritt hölje. Den är väldigt tunn och den ska monteras utanpå liggaren på skrovet. Alltså man undviker genomföringar genom båtskrovet under vattenlinjen. Utan du sätter den med 3 små skruv i skrovet. Med normala, många undervattensbelysningar måste man göra ett rejält hål genom skrovet för att kunna ha lampan igenom. Men här går du istället med kabeln upp längs skrovet och så in ovanför vattenlinjen. Och på så sätt undviker du risk med att du får läckage. Den finns i blått och vitt sken. Vilket ger dig möjlighet att skapa en god, skön vattenmiljö runt båten. Det vita skenet reflekterar ju mycket mer den verkliga miljön under vattnet. Medan den blå ger lite mer medelhavskänsla, lite lagunkänsla. Den drar 16 watt och går på 12 volt. Och alltså, så som med all LED så har du styrka med att det är nästan ingen strömförbrukning.